allesammans och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Dags för dejt med mig och Linus. Vi har i samarbete med dateboxen.se fått hem ett jättefint paket. Dateboxen är en sån här prenumerationsbox som man alltså kan prenumerera tema Walk of Love. Det är dags för dejt. Hej vårkänslor. Vi blir alldeles pirriga, kärlekspirriga nu när det är vår. Låt kärleken spira och låt oss njuta av ljusare tider och varandra. Månadens datebox tar er ut på en riktig kärlekspromenad med olika sessioner. Ni kommer att få uppdrag som gör er både häpna, överraskade, exalterade, kära och galna. En dejt som alla borde ta sig tid för. En viktig dejt för er. Så som ni förstår då så ska vi ut på en promenad. Och jag sitter och väntar på Linus nu, han ska bara klä på sig och sen ska vi gå. Let's go! Första stationen här nu då, så sitter vi vid en sjö på en brygga. Ja. Och det första vi ska göra är att skrapa upp VMOS-kortet. Det är så här på baksidan så är det skrapgrejer. Och så ska man typ svara på de frågorna på såna här whiteboard-tavlor. Ja, precis. Så du får en och jag får en. Tack. Får du börja då? Vänta, ska vi bara skrapa och sen svara? Ja, skrapa. Okay. Så läser vi upp och så får vi skriva på varsin. Okej. Okay. Jag börjar skrapa först då. Ja. Hur fan ska jag få upp den här? Har du någon kul nyckel eller något? Det går ju typ inte där. Gör jag fel eller? Nej. Men har nycklar, binyckel. Ja, skrapa med binyckeln. Hur har du tänkt att skrapa med den här? Nej, men jag skrapar ju fan bort allt. Skrapar bort texten då? Nej, skämtar du? Oh god. Antingen är vi de sämsta skraparna eller så vet du fan, för alltså vi får inte upp de här. Vi får inte upp det. Det var kallt där. Vad kan det vara? 5 plus. Nu fick jag upp den tredje frågan lite grann. Alltså de andra två, men det går inte. Kanske den andra, men inte den första. Den första står det någonting om första dejten, men jag vet inte. Ska vi chansa eller? Vad gjorde vi på... Ja, vad gjorde vi på vår första dejt? Det är första frågan, även fast jag inte kan läsa det. Men jag tror det. Vad gjorde vi på vår första dejt? Kom du ihåg? Okay. Alltså första dejt... Var det första dejt? Ja, vår första riktiga dejt. Ja, riktiga dejt? Alltså såhär, ja. Typ... Ja, vår första riktiga. Nej, första gången vi träffades. Eller? Nej, vår första dejt. Men vad är för... Okej, ja. Alltså en dejt. Ja, okay. Du får ta bort sånt jag ser. Får hålla såhär som jag gör. Klar. Mm. 1, 2, 3. Vad har du skrivit? Vad skrev du? Vi åt thai. Ja! Skrev du också det? Ja. Vi åt thai-mat. Ja. Ja, det gjorde vi faktiskt. Fast ja, om det räknas som första dejten. Ja, men det är ju den första dejten. Alltså den första dejten är ju när man bjuder ut den andra på en middag. Vem var det som bjöd då? Var det du? Nej, jag vet inte. Jo, säkert. Det kanske var du. För jag var din sugar mama i början. Det var jag. Nej. Jag betalade allt åt Venus i början när vi träffades. Jo. Det är assvårt. Vad hårt är det? Vi först tillsammans. Film. Såg vi först. Vilken film såg vi först tillsammans? Ja, jag tror det. Ja, jag tror det. Aha, okej. Okay. Ja, vilken film såg vi först tillsammans då? Oj. Okej. Okay. Jag gissar. Klar? Färdiga. Har du skrivit? Sagan om ringen. 50 Shades of Grey. Aldrig att vi såg Sagan om ringen för... Alltså vi 50 Shades of Grey, den första filmen vi såg. Ja, för det var den vi pratade om att vi skulle kolla på när vi inte ens hade träffats. Alltså när vi bara pratade över Skype så sa vi att vi måste kolla på 50 Shades of Grey för att den gick på bio då. Ja, jag ska kolla när den kommer ut på bio. Vem av oss tog initiativet till vår första kyss? Och potatis. Vem av oss tog initiativet till vår första kyss och var befann vi oss då? Ja, första kyss. 1, 2, 3. Vad skrev du? Vad skrev du? Vad skrev du? Jag skrev Linus i Falun i en bäddsoffa. Och jag skrev jag, vi var hemma hos Alice kompis. Ja, i Falun i en bäddsoffa. Ja. Okej, vänta. Åh, fy fan! Vad är det?
Åh, du fiser, Alice. Alltså förra gången fes du också. Alice. Men då syntes det att du Alice. Du såg bubblorna blubblor. Fråga 4. Vilken var vår första gemensamma resa? Och vilket drömmål har vi tillsammans? Eller vilket drömmål har vi tillsammans? Så det är resan liksom. 1, 2, 3. Göteborg. Jajamän. Ja. Jag dissade Bråvalla för att åka till Göteborg med dig. Alltså. Jag hade tagit ledigt för att jag skulle till Bråvalla och allting. Och sen bara, nej, du får inte gå dit. Vi ska åka någon annanstans. Vi ska åka till Göteborg. God. Vilken låt är vår? Vilken låt är vår? Har vi en låt? Nej. Har vi en låt att den här låten då... Det alltså jag har en låt som jag har, eller alltså som jag börjar tänka på dig när jag hör. Eller tror jag. Bra när vi träffades typ. Ja. 4-5 seconds from wildin. Yeah. Alltså. Jag har ingen aning. Nej, men jag har den här för att den var liksom aktuell då när vi pratade så jag lyssnade på den jättemycket. Så varje gång den kommer upp då blir det så här nostalgi. Jag har ingen aning alltså. Jag tänkte först på typ Markoolio, fast vi lyssnar inte på Markoolio. Utan... Va? Ja, jag vet inte. Det var det jag fick upp i huvudet. Jag förstår inte. Markoolio. Det var de frågorna. Så nu ska vi förflytta oss vidare och ta en fortsatt promenad. Ja. Så vi ses lite längre bort. Till station 2 och här ska vi ha lite deep talk. Det är lite kortare i ett kuvert, men lite kortare i, så vi ska ta upp ett i taget, sen ska vi diskutera. Det blir spännande. Men fågeljular, ni får stå ut med fågeljud. Vad irriterande. Vissa tycker att det är lugnande att lyssna på fiskmåsar. Nu lugnar sig fåglarna i alla fall. Så nu kör vi det snabbt. Nu kör vi. Hur förhåller du dig till gemensam ekonomi? Alltså vi har väl typ lite så, kanske, ja, gemensam ekonomi. Eller alltså, det är ingen av oss som är speciellt snål och bara, nej men vad fan, det är mina pengar. Utan vi hjälper ju varandra och betalar. Liksom. Skulle du till exempel stå med 0 kronor på kortet, då är det klart att jag skulle liksom låna ut lite pengar. Ja, och nu när jag ska serva bilen för 5 000, då kan ju du vara med och stötta lite. Vilka är mina brister i vårt förhållande? Ja, alltså jag har en lista hemma. Va? Nej, jag ska... Det här ska vara deep talk. Ja. Om vi tänker på allt det här med städning och tvättning och sånt där. Ja, men jag är inte så bra på att tvätta. Nej. För att jag klarar inte av att gå ner i tvättrummet själv. Nej, och jag tycker att vi ska köpa en tvättmaskin. Men då måste vi ta ur badkaret. Mm, och det vill inte jag. Nej. Jag kan ju andra saker. Ja, men inte diskar du heller. Jo, ibland. Ibland diskar. Hur ofta då? Ibland. Jag gör inte så mycket disk av mig. Jag gör ju mycket annat ostädat, tänkte jag säga. Ja, yes. Dina brister... Mina brister, vad är det då? Dina brister... Nej, det finnas nog. Dina brister är nog att du är för snäll. Att du inte kan vara tillräckligt liksom, sträng mot mig. Typ som när jag ska dieta eller någonting. Och jag typ efter en timme säger att jag måste ner och köpa donken. Då kör Linus mig dit istället för att stötta mig. Finns det något sexuellt som du absolut inte kan tänka dig göra? Ja, jag tänker inte ha någonting i skjorten. Jag går hem. Nej, jag avstår den Skippar frågan. Du den? Vi diskuterar den hemma sen när vi är lite ensamma. Aha, ja. Kan du tänka dig att donera dina organ? Vilka? Alltså när man dör, eller? Ja, eller när du lever. Jag skulle kunna donera alla mina grejer sen när jag dör. Om jag dör av rätt sak. Alltså, dör normalt. Ja, om du typ sprängs och så är det ingenting att donera utan ett finger. Nej, men... Det är inget organ. Ett finger är väl inte ett organ? Oj. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do?
Mina gamla hoods, mina hoods. Nu har vi hamnat uppe vid mina gamla hoods. Det här är liksom den lekparken som var, som betyder allt för mig när jag var liten. Och här har vi den sista stationen som heter Fem snabba. Och det är också såna här skrapgrejer, så vi får väl se om vi får upp dem här. Kan jag få ditt körkort? Medan du skrapar och gör det där så kan jag äta de här. Vi har fått med lite kärlekspiller, så vi blir lite extra pillriga. Ja, jag tappade mitt körkort i bilen. Jaha. Så jag bara mitt andra kort. Vad tror du de här man äter? Mm. Och sen så när man är ute på promenad så kan det vara även vara bra att ha med sig lite fika. Så vi fick även med 2 stycken Big Corn, typ så här proteinbars, eller ja. Snackbars. Vilken vill du ha? Ska vi smaka båda? Det är fan inget lätt att skrapa dem, eller? Mm. Oh fuck. Nu smakar nästan lite citron. Men vad jättegott. Jävlar. Mm. Den här var med cranberry, vad är det? Vinbär. Tranbär. Cranberry. Cranberry. Vad är det? Cranberry. Nej, vet du. Nej, jag vet. Tranbär, det kan man inte ens äta. Ja. Mm. Den var god. Jaha. Nu ska vi som sagt köra 5 snabba. Och ja, kortet ser ut så med så skrapgrejer på baksidan. Mm. Första frågan. Då har jag skrapat här. Vilket är mitt eller mina efternamn? Nej, jag... mellannamn. Inte efternamn, mellannamn. Ja, då skriver jag alltså Linus mellannamn. Och han skriver mina mellannamn. Nej? Jo. Jag ska skriva vad du heter mellannamn. Och du ska skriva vad jag heter mellannamn. Och så får vi kolla om du har rätt. Och så får vi kolla om jag har rätt. Hur hade du annars tänkt? Ja, eller så gissar du och så visar jag upp svar. Nej, är vi gör så. Det blir ju samma sak. Ska jag visa först vad du heter? Mm. Linus heter Linus Erik André Bergström. Ja, fast man säger Erik Linus André Bergström. Men det var rätt. Rätt svar. Jag har gissat på... Fan. Jag är så jävla osäker. Okej, i alla fall. 5. Eller hur? Och sen skriver Anna. Alltså jag heter ju inte 5 som siffran 5. Ja, men jag vet inte hur man stavar. Jag stavas på vietnamesiskt 5. Ja, hur gör man P-H-A med någon konstig grejs på, ja, men oss, det, M. Ja, men det vet jag inte hur man stavar. Ja, men det är typ. Alice Anna 5 heter jag, men inte siffran 5. Men jag hade alla rätt i år. Ja, bra. Good. Är jag en morgon- eller kvällsmänniska? Så ska jag skriva vad Alice är och Alice ska skriva vad jag är. Alice är en kvällsmänniska. Mm. Yes. Vad är jag för något? Inget. Nej, du är fan varken kvälls- eller morgonmänniska alltså. Va? Nej. Du går och sover skittidigt och somnas här. Ja. Ja, och sen vaknar du. Man kan väl vara en kvällsmänniska inte för det? Nej, du är inget av dem. Nej. Jag är ingen person. Nej, du är ingen person. I'm no one. Nu är vi på sista frågan. Mm. Den här är lite klurig. Vad är mitt favoritgodis / snacks? Ska jag skriva Alice här? Det är svårt alltså. Mm. Jag börjar. Inte. Linus favoritsnacks är popcorn, prismärken och cola för Ferrari-bilar. Oh. Ja, vänta. Fan. Vad fan, jag hade det på tungan. Så började jag skriva och så tappade jag det bara. Gud vad tråkig jag är. Chips och lösgodis. Alltså. Ja. Ja, alltså jag visste inte vad jag skulle skriva. Alltså bara... jag tycker om chips mer än lösgodis faktiskt. Men ja, men det var ju snack och... Ja, men om man skulle gå in på så här favoritchips alltså, och verkligen välja, så är det nog de här antingen stjärnchips eller de här triangelgrejerna som är typ likadant, eller Pringles. Det var triangelchipsen jag hade på tungan, men den var...
Det var faktiskt det sista för den här videon. Det finns en till station och det är att man ska skriva ett kärleksbrev till varandra. Men det tänkte vi att vi gör lite privat hemma. Så nu ska vi gå hela vägen tillbaks och vi tackar för oss. Och tack Dateboxen. Glöm inte att följa och prenumerera på dem. Och på oss. Och på oss. All information och alla länkar och sånt länkar jag ner i beskrivningen. Annars får vi tacka för den här promenaden, så ses vi igen i en annan video. Hejdå! Hallå!